börja, men det går inte. Varför går inte det då? Det finns inga sådana tjänster nästan. På heltid. Men är det så att det är ont om jobb eller blir du inkallad ofta? Nej, det finns gott om jobb, men det är inget som går att ge tider på en gång. Liksom. Vill du jobba mer än vad du jobbar idag? Ja, jag vill ju komma upp i heltid. Det vill jag göra. Varför då? Nej, men man behöver ju alltid pengar och ett heltidsjobb. Ja, men det är ju för pengarna, absolut. Men kan du inte få en heltidstjänst då? Nej, det finns inte. Men du är ändå inne och jobbar heltid? Ja, skulle jag... Jo, absolut. Det skulle jag absolut kunna vara om jag tog alla pass. Nu orkar man ju inte ta alla pass, för då skulle man ju få jobba så himla många dagar i rad. I och med att jag kanske inte alltid jobbar 8 timmar varje dag, så blir det ju många dagar istället. Jag skulle vilja ha ett fast jobb, absolut. Jag har ju räkningar och hyra och allting att betala, så att för mig skulle det vara bättre, absolut. Men det måste vara jättesmidigt för arbetsgivaren att kunna kalla in folk bara så här på sms. Jo, det är det ju, absolut. Jo. Så för dem är det smidigt. Carl Bildt 出售了手中属于 Vostok Nafta 的股票，这样可以在人权天堂苏丹集中投资更加有利可图的石油事业。本周工会威胁要以政治罢工形式抗议政府对失业救济的改革。为支持工人们的行动，劳工部长斯万乌杜鲁杜林也提出罢工。在其罢工期间， 经贸部长穆德乌鲁颂将代替他的工作，并消灭Lush罢工权利以及其他官僚主义。下面是本周人民文化新闻。Markus Hörnberg 是 TV4成功的系列节目《Bönder söker fru》当中那些勤劳的农民中的一位。 同时，他也在农民组织Santa Patriot中表现出强烈的政治积极性。瑞典人民现在牢牢地被电视所吸引，一向充满男子气概的Santa Patriot终于有机会与性发生了联系。从明年开始，被称为Husholdnära tjänster的减税行动将会产生一个全新的、骄傲的工人阶级。请看 Stockholm 的报道。 Jadwiga 是一位家庭清洁工， 有些人把她叫做Pig。 Jadwiga 为自己的工作而骄傲， 为他人服务没有什么可耻的， 包括在家里的服务。 这话可以在独立的政府喉舌Dagens Nyheter上读到。 感谢前途广阔的Reinfeldt政府， 政府补贴将致力于Hushållnära tjänster， 以加强对日用必需消费品的支持。 苏维埃需要的是面包，瑞典需要的是清洁。高工资的人比低工资的人工作的多，因此他们也会更富有。这是为什么？他们没有时间在家做清洁。不过现在他们可以和低工资的人一样拥有一个清洁的居家了。正如能干的Maud Olofsson所指出的，Pig Job 为瑞典妇女带来了解放。以前我们在普通的上班地点工作，下班后回到家里面做 beef steak 并吸尘。现在我们白天在别人家里面做家务，晚上回到自己家里面继续搞卫生。这一切都是 Jadwiga 在工作的时候想到的事情。他不仅很满足，而且很骄傲。也可以是你家里的小女佣。 我可以使你开心，是骄傲的Stadhuller。下面是敏锐的教育部长 Lars Leijonborg 的气管状况的最新报道。教育部长在与电脑天才青年组织 Luft 联欢之后，声带部分仍然有所不适。自然没有故意的黑客行为。目前 Leijonborg 的排队状况是 Vodka
3844号，但是队伍正在飞速的变短。综上所述，本周政府工作成绩显著，没有任何请病假，特别是 Marit Persson。感谢收看，请下周继续关注我们。Jag säger som Maud Olofsson. Alla borde ha ett eget kärnkraftverk. Eller var det någon annan som sa det? Kanske. Faktum är slut för idag. Nästa vecka, då ska vi till Landskrona och träffa Sverigedemokraterna. De gjorde ju värsta succévalet där. Men vad är det de vill nu då? När de har fått makt, vilket Sverige är det de vill ha? Faktum har följt Sverigedemokraternas första stapplande steg in i demokratins finrum. Bland annat så var Faktums reporter med när AFA attackerade Sverigedemokraternas första stormöte i Eslöv. I Faktum om en vecka. Thank you.